Tjena! Tjena Viktor! Det här är Viktor Nilsson. Han är 20 år gammal, född och uppvuxen i Älvsbyn, men bor sedan en tid tillbaka i Piteå. Till vardags jobbar Viktor på en av de lokala fiskebutikerna. Så fiske är en stor del av hans liv. Och en stor passion kan man lugnt säga. Viktor växte upp i en familj där jakt och fiske var en viktig del. Och han har fiskat så länge han kan minnas. Och intresse för fiske har vuxit sig allt starkare med åren. Det är inte omöjligt att du springer på Viktor om du fiskar kring Piteå. Men framförallt så hittar du honom i Arjeplogsfjällen, där han spenderar stor del av sin fritid i jakten på storrödingen. Tänkte vi ska få haka på. Ja, men det blir superkul det. Ja, men då kör vi. Vi kör. Ja, Lukas. Ja. När vi är framme i vad är det för fjäll? Det är i Arjeplogfjället. Jajamän. Så vi hittat till en hemlig jaure. Ja, alltid. Men Ja, Viktor, han tog oss hit. han tog sin uppgift på allvar. Han har borrat 42 hål nu. Han borrar för fullt där borta. Men ja, det var en liten strapats att ta sig hit. Det är ju som plusgrader. Det är ett jäkla genomslag. Smala skotrar. Man är van att köra en stridsvagn. Ja. Så att en och annan fastkörning vart. Så är det. Tur att vi inte har det på film. Jag slutar filma när vi kör. Men se, vi kör, om vi bara kör med maggots och jag tror vi skippar myrskan. Ja, nu har du ju köpt den där jävla... Nu ska vi... Ja, nu jävlar får du upp till bevis det. Arjeplogmannen. Då ska vi se, Heidelworms trout. Ska se, this is the shit. Ja, alltså, det luktar gott. Det luktar fransk vitlöksbröd. Nej, Nelson han blir hungrig. Ja. Han säger att kolla händerna. Alltså det här kan vi dra på färjan. Det blir sådär glitter. Ska dra på Lukas i ögonen så blir han snygg. Det blåste som fasiken i morse så vi tog det lite piano, men nu har det mojnat. Det är ganska skönt faktiskt. Det blåser ingenting, det är varmt. Det är typ plusgrader. Så Nelson säger att han har sett fisk också, så vi får se. Än så länge är det stilt i blodet, men ja, det kommer nog. Så känns lovande det här. Ingen stor sjö, men det ska finnas fin fisk här. Enligt Viktor, så vi får se om han håller vad han lovar. Jaha. En liten stackare. Liten. Men det är fisk. Finns det en så finns det fler. Hoppalalla. Så, I hålet. snyggt. Nummer 1. Det spelar egentligen ingen roll var man får den första. Ja. Då är det som man känner att ja, nu är man med i matchen i alla fall. Sen att den var liten. Ja, men de får växa till sig. ja. Jag fiskar du väldigt nära botten nu, ja. Ja. Precis med myrskan i botten. Ja. Och så som man dunkar sig för att damma upp lite. Ja, precis. Få ner den i sedimentet. Och det har jag upplevt, det har varit mer effektivt när det är lite djupare. Än på grunt. Ja. Ja. Det är som på grunt, det är klart, då ser de det kanske på lite, alltså om då fisken ligger på samma djup. Ja, precis. Ja, en riktig kanondag alltså. Lite vinden nere låglandet, men här är ju strålande sol och såklart glömde man solbrillorna i bilen. Trögt när det är nya vatten. Man är som inte riktigt van vid de här vars man ska fiska, så man får väl lita på de här lokala förmågorna. Ja, fisk. Jaha. Jo. Större eller? Och jag stor. Snyggt. Ja. Större i alla fall. Större i alla fall. Han får också gå tillbaka.
Ner dem med det. Det var då ett tugg som var Ordentligt. utav bara fan. Det var tanddragning för jag tänkte jag ska inte sumpa den för jag har handskarna på mig. Där. Nu då. Ja. Det är lite bättre. Nej, jag hade igen. Nu har vi hittat dem. Förbannat. Vart en liten mindre, men ändå fin. Han får simma tillbaka. Så hugger han på din. Nej. Jag kan säga att det var ett tugg som var, alltså... Det var bra. Ja, den nöp bara. Det var väl kanske på kring 4 hekto. Ja, Det är ju fin matfisk egentligen. jo, precis. Ja, jag borrade där inne och så har jag borrat mig ut från land. Självklart med lite marginal från land så man inte riktigt vet hur grunt det är. Det första hålet 2,4. Nu är vi ute på 2,7. Så börjar det här slutta lite grann. Men jag tror faktiskt att nästa det kommer bli det sista hålet som ger mig lite. Det är inte så jäkla mycket längd ut egentligen. Utan vi hamnar någonstans på... Ska jag tippa kanske 3,5. Vi får se om vi lyckas stöta på någon fisk här. Det har varit lugnt nu. Det är ingen som har sett något på ett tag. Så provar oss ut lite här. Sen ska vi nog kanske till och med ge oss på lite lunch. Byta vatten också för den delen. Jag tror att vi byter sjö sen till lunch. Så får vi se. Kanske kommer tillbaka sen. Lite senare. Ja, tonåringen han leker. Börjar bli dags för lite lunch. Lunch. Ska vi bara hitta lite grejer också. Jaha. Den där har du gjort själv. Morfar, ja. Det måste vi nog faktiskt få med på film. Här. Alla. Så är det en kant. Så här. Som man hakar i vockad. Och så trycker man dit den. Viker upp vinkeln. Ja, jävla smart faktiskt. Så behöver man inte oroa sig för vinden. Han är inte dum, morfar din. Nej. Han kan. Han kan han. Ja, lite lunch nu. Det blir fint. Det var någon timme sedan vi åt nu. Ja. Och vad kan man ju bli bättre än en burk eller 2 med Bullens?
Ny sjö har vi flyttat oss till nu. Och lite högre upp i Kalfjället i princip. På gränsen till Kalfjället. Ska vi se om vi hittar någonting här. Fiskar vi lite grundare. 2 meter ish. 2,3. Ja, nytt hål. Nu ska jag se om det är djupt här. Jag tror inte det är så jäkla djupt. Men jag ska kikpimpla lite grann. Får vi se. Hur jäkla djupt det är. Nej, man såg inte mycket. Jag får faktiskt sätta ner lodet här. För det var faktiskt ganska djupt. Ja, vi fick. Jo, det var faktiskt en liten. Men det var faktiskt, tror jag, något större där nere också. Ska ner fort nu. Ah, fan också. Då tappar den där. Eller hur? Ja, det kändes då stor, men det är klart det satt fast i iskanten. Jag såg inte alls den komma på lodet alls. Han måste ha kommit direkt, för du kollar ju på mig och samtidigt högde dig. Ja. Ja, den kommer som en torped. Måste nog mera ditåt. Det är bara typ 1,3 enligt. Jag tappade en fisk. Ja, så. Det. Motryckte fast i iskanten. Har någon bättre indikering eller? Ja, han är inte sin indikering. Aha, okej. Jag satt och surrade med Viktor och så kände jag bara att det drog till. Jag fick en sån där. Ja. Där inne i viken. Det var djupt där. Ja, sista minuten. Sista rycket. Sen ska vi börja packa ihop och rulla vidare. Solen skiner sista på bergen. Jag har fått några idag, men det har varit trögt. Det har varit mycket vind. Men vi ger oss inte. Det sista som överger fiskaren, det är ju hoppet. Usch, vad klyschigt. Men ja, så är det faktiskt. Sista minuten, sista sekunden, sista släppet, sista borrningen. Ja, så är det. Ja, men nu ska jag ta och packa ihop. Ciao. Ha kocken, vad är det som serveras då? Älgryggbiff, vi har halloumi och så chorizo. Ja du, det Ja, så jäkla gott. det går inte av för hacker. Naturligt. Några dagar till här va? Ja. Ja, det tar ju på krafterna och fiska så man måste ju fylla på med energi. Så. Riktigt gott. Det här var. Ja, nu måste vi äta. Annars så kallnar det. Eller han stönar som vanligt. Men Viktor, var är vi någonstans? Vi är då i Silverhyttan. Arjeplogs kommun. Fjällvärlden. Ganska precis mellan Jäckvik och Vågertjolme. Ja. Och här har du vuxit upp? Ja, i stort sett. Det har varit mycket fritid som har lagts ner här. Spenderas här, Ja. Precis. Hur kom du in på fisket egentligen? Då? Nej, men det är mamma och pappa, mormor och morfar. Så man var liksom så, ja, ungefär. Och du har alltid varit ute och fiskat Ja. med dina föräldrar och även... Fiske och jakt. Ja. Det är dina stora intressen Ja. också. Ja. Jajamän. Vad är det som är det bästa med fisket då? Vad är det som driver dig i fisket? Nej, men det komma ute, vara ute i naturen. Testa nya vatten, nya beten, nya pirkar. Har det varit trögt så försöka testa sig fram till man hittar någonting som funkar. Precis. Ja, du jobbar ju lite med ditt intresse också. Ja. Du jobbar ju i en fiskebutik i Piteå. Ja. Ja, du behöver ju, det är väldigt bra att fiska mycket just för att kunna ha koll på allting. Så är det ju.
Så du testar mycket? Mycket olika. Ja. För att ha kunskap om det också? Ja. Hur känner du att isfisket har utvecklats under åren som du har varit? Du är ganska ung. Ja, jag är ganska ung. Det blir ju mer elektronik. Dock så är jag inte så insatt i de prylarna vintertid. Men sen det rullar, det är spön. Det är ju samma där, nya beten hela tiden. Så. Ja, man ser ju att det har utvecklats från att man har gått från en enkel pimpelspö med lina och blanket. Och maggot. Ja, precis. Det är mycket artificiella beten också. Ja, och längre spön, mer avancerade rullar. Så är det. Kommer du ihåg din första röding som du fick? Nej, inte sådär som jag vet att det var första. Men första minnet som jag har. Från Där då, jag var kanske 3-4 år. Så står jag och pappa på en bild. Och så håller pappa upp rödingen i stjärtspolen. Och så står jag där bredvid och fisken är lika lång som mig. Så det är så det man har fått se i alla fall. Ja. Men du kommer inte ihåg vilket tillfället som var? Nej. Kommer du ihåg när du liksom fick din egen första röding då? Ja, inte sådär direkt att jag... Nej. Men är det någon röding som har liksom etsat sig fast mer än någon annan? Alltså det behöver inte vara en storleksmässigt utan alltså någon upplevelse med rödingen. Ja, men det kan vara för pandemiåret som jag hunnit berätta för er lite grann. Ja. Då var det en riktigt bra dag. Fick ingen röding under 8 hekt och så en topp på 2 kilo ganska precis. Ja. Så det är bästa dagen som jag kan komma ihåg. Ja, precis. Vad är det bästa med isfisket just alltså under vintern? Lätt att transportera sig. Kan fiska av en sjö hyfsat så enkelt och snabbt. Ja. Och på skoten och borra sig fram. Ja, och det är skoter som är ditt transportmedel för jämnan eller? Ja. Men vad är det som är tjusningen just med rödingfisket då? Varför är det så kul? Det kan vara väldigt nyckfullt vissa dagar. Och så just där när man då lyckas som man har tänkt med planen. Och får just den där fisken. Det är då man... Ja, alltså då vet man att man har lyckats. Rödingfisket är ju, alltså man kan ju gå tom och man kan få väldigt små fiskar och ibland så bara smäller det till och så träffar man rätt. Och så tror man att nu vet jag hur jag gjorde sist. Och så är det inte så. Nej. Så Greta Garbo är ju ganska nyckfull. Så är det. Och det är väl det som egentligen är tjusningen. Ja, det är ju tjusningen med att det är inte bara att hämta fisken. Hade det varit enkelt så hade det inte varit lika kul. Nej. Vad har du för PV då på röding? Ja, men röding har jag 2,6 sommartid och vintertid så där på ganska precis 2 kilo. 2 kilo, ja det är inga dåliga fiskar. Nej. Så det är riktigt fint. Var hittar vi dig på sociala medier då? Instagram. På North Fishing Team. North Fishing Team. Ja, och vi lägger ju självklart en blänkare här under och sen även i beskrivningen också så hittar ni hans fiskeupplevelser helt enkelt. Jajamän. Ja. Men då får vi tacka för den här pratstunden och så ska vi ju ge oss ut imorgon bitti så det är snart sovdags igen. Det stämmer. Precis och gör ett sista ryck innan vi börjar rulla hemåt igen sen. Så stort tack. Tack.
Ah. Nej. Tappar du? Ja, det sitter du i alla fall. Ja, lite. Men det var en röding. Ja, en fisk. Ja, fint. Ja, Viktor. Fisket var lite si och så idag. Lite si och så idag. Lite si och så. Men jag tänker vi kör 5 snabba frågor. Jajamän. Ska jag läsa upp här. Stor stim med matfisk eller en stor röding? En stor. En stor. En stor. Ja, det hade jag också tagit. Ja. Nylonlina eller flätad lina? Nylonlina. Nylonlina. Ja. Ja. Mormyrska eller krok? Mormyrska. Du fiskar mycket med mormyrska. Ja, mycket mormyrska. Vilken Ja. stor eller liten? Ja, varierad. Ja. Nu i helgen har det blivit lite mindre. Men det varit en... Fisken har också varit mindre. Fisken har också varit mindre. Ja. Så. Då fortsätter vi. Bullens eller grillkorv? Bullens. Bullens alla gånger. Ja. Nu kommer en kuggfråga. Rödingfiske eller älgjakt? Rödingfiske. Ja, Jajamän. snyggt. Ja, det var de där 5 snabba frågorna vi hade. Ja du Lukas, nu har vi kört de här skotrarna i några dagar. Ja. Och som sagt, det är 2 stycken Polarisar som vi har fått låna från Boost Racing AB i Kiruna. Det är 2 stycken demomaskiner. Det är en Titan och en, vad är den där för någonting? Det här är ju en Pro Nordic. Är det? Nordic Pro. Nordic Pro. Vad är det där för modell? Det här. Nej, jag kan ta det. Och den där är en... En Nordic Pro. Och båda maskinerna är 4-taktare. Det är Polaris 1000 kubikare. Ja. Parallelltvinnare. Jag tror de ger ungefär 100 hästar, de här motorerna. Ja. Titanen som sagt, det är ju en arbetsmaskin, en arbetstouring-blandning. Och den är väldigt lätt jämfört med det vad vi är vana att köra. Den har lite högre kammar. Och som alla maskiner så har den sina för- och nackdelar. Ja, men en bra dragmaskin Ja. är det. Och man sitter jäkligt bekvämt på den. Man sitter ganska högt och rakt Ja. i den. Och så är den sådär någorlunda mjuk dyna. Vi har testat dem ordentligt, vi har kört fast. Och det är positiva med den här. Stopp där. Vi. Singular. Du har kört fast. Vi är. Nej. Vi har suttit fast. Ja, vi har suttit fast. Med den här. Jag tar den för laget helt enkelt. Nej, men Nordic Pro är ju faktiskt... det är ju lite smalare band på den. Betydligt lättare maskin. Smidigare självklart, men den är ju betydligt mindre också. Man är ju van vid att ha lite pansarvagn när vi kör. Så man är inte riktigt van. Den är ju lite sådär så att den rör sig lite mera i sidled och sådär. Men det finns 3 olika lägen på den. Ekonomi, standard och sport. Och puttrar på bra i standard och riktigt bra tryck i sportläget. Så ja, men överlag en väldigt bra maskin att köra tycker jag. Vad är det för typ av maskin? Är det en touring eller en crossover? Jag skulle säga att det är en crossover. Crossover. Ja, För den går ändå hyfsat bra i lössnö ja. och jävligt fin i led. Och som sagt, den har ju ändå den där motorn med lite... Den har bottenvrid som man känner när man drar på. Så ger den ju. Ja, Jämfört med den här, absolut. klart den här är ju lite tyngre, Titanen. Ja. Ja, men det är ju mer en som du sa, en arbetsmaskin, touringmaskin. Dra pulka, kälke. Och den har ju hög och låg växel. Ja, så det är en ypperlig maskin för att ha när man drar arkar. Så ja, men det har varit kul att testa någonting annat helt enkelt. Precis. Det är alltid kul att testa nytt. Och som sagt, vill ni provköra de här maskinerna så sväng in förbi Boost Racing i Kiruna. Och så står de här där inne så man får provköra. Jajamän. Men ja, nu är det dags för oss att börja rulla hemåt. Så
Ja, vi vill ju passa på att tacka Viktor så men- mycket för att vi fick komma. Tack själv, det har varit riktigt kul dagar. Härligt. Absolut. Men glöm inte att gå in och följa Viktor och prenumerera på båda kanalen. Och följ oss på Instagram och på Facebook för den delen också. Så tills dess så får vi väl säga skitfiske.